kan ingen bli arg på oss. Det brukar vara enda sättet. Jag tror filmen handlar om en konstnärlig process som man sällan får se. Man får se kanske ganska mycket av grovjobbet bakom det som leder till färdig konst och färdigt stycke. Den här filmen kommer också att visa de svårigheter som uppstår i ett sånt här samarbete när man har en realitet att följa och samtidigt konstnärliga ideal. Och väsensskillnaden mellan att vara musiker och vara tonsättare. Just det. En slags brygga är man ju. Mm. Mellan en idé, din innersta idé. Mm. Det, sen står jag som en brygga och ska då föra vidare den här idén. Trombonen tänkte jag inte så mycket på innan jag skrev för Christian. Innan han övertalade mig att skriva hupasur. Ja, trombonen är Christian för mig. Christian är en vandrande trombon. Nej! Ja, bra. Hupasur som var det första vi gjorde, det var väldigt intressant för mig. Därför att det var första gången jag jobbade med en solist som så skamlöst la sig i själva kompositionsprocessen som Christian. Vad är det som händer här? Han ringde var sjunde minut och hade synpunkter på den och den tonen och det tempot och allt möjligt. Det händer inte så mycket där uppe, för det är, det är så mycket tryck i luften. Man. Kan jag vara lite känslig på det där, men i det här fallet så var det faktiskt väldigt vitaliserande. För komponerat och för styckets slutgiltiga form. Han är väldigt pragmatisk, va? Så att han vill först och främst se till att det ligger ordentligt bra på trombonen. Så att han som solist då kan komma till heders. Och det tycker jag, jag gillar det. Alltså. Ja, det hinner jag. Nej, det går inte. Men däremot kan man ju ha
Bortsett från musiken så är den fysiska känslan också väldigt speciell. Bara när man spelar en ton, det liksom kittlar här på något sätt. Det kittlar i hela kroppen. Och det... Så när jag är utan trombonen, så, när man har semester, så kan jag faktiskt inte säga att jag trivs riktigt. En baksida av den här intensiva typen av samarbete, det blir att man kan bli förbannat irriterad på varandra. Så just när jag är mitt inne i den här trombonkonserten vill jag inte se fanskapet. Så jag gömmer mig i bergen i New Mexico ett tag. Ganska svårt just när jag gör ett stycke att säga exakt var inspirationen har kommit ifrån. Men en sak som kickar mig ofta, det är att resa och se att andra platser, andra kulturer. 20 april, nådens år 1992. Christian vill att jag ska vara klar den 15 juli. Och detta är möjligt, men ganska orealistiskt. Trumma var det jag började med. Och det här det gick ju ganska bra bitvis sådär. Men sen kom det här med Jack Teagarden. Det var första gången jag kände att någonting riktigt grep tag i mig. När jag hörde hans trombonspel. Jag hade hållit på med musik på olika sätt tidigare. Naturligtvis Beatles hade fångat mig mycket och lite annat. Men plötsligt så var det någonting som bara grep tag. Och sen har jag hållit fast vid det som mitt språkrör ut. För att om möjligt göra världen bättre. Jag vet inte om man gör det, men... Jack Teagarden, the king of the blues. This is Jack Teagarden's trombone, one of the first ones that he ever owned. Huh? Can I play it? Of course. Vilken bästa konsert? Vilken var bäst? Tycker jag bäst i korv. Tycker du det? Det satt liksom.
Alltså jag tycker nästan ändå Hiroshima var nog bäst, tror jag. Märklig publik. Visst är de det? Ibland så applåderar de liksom, efter under programmet så kommer de, så applåderar de nästan inte. Så det är artigt. Jag hinner nog leva. Jag läser mycket böcker. Och där har jag ett liv som är viktigt. Det försöker jag se till att jag, när jag är på hotell och sådär, läser. För att det är ju ett sätt att kommunicera då med människor. Jag är ju ett väldigt ensamt yrke. Man reser ju och har egentligen bara ytliga kontakter med folk. Och då kan man säga att man då, om det ska vara någon slags substitut och en bok, va, där kan man nå en människa. Den är viktig. Andning och yoga, det hör ju ihop. Och andning och spela hör ihop. Och då har jag en uppvärmning som jag vet att jag kommer med allt för att göra, va. Och då så bestämde jag att jag skulle lägga in den här yogan emellan. Det resulterade i att jag blev mycket, mycket starkare och bättre på alla mina sätt att spela trombon. Fruktansvärt med bara slagverk, som en galopperande buffeljord. Den idén fick jag ju faktiskt från New Mexico. Speciellt när jag gör solokonserter eller skriver för en speciell person, så blir musiken ofta på något sätt ett porträtt av den personen. Det jag vill få in här, det är alltså Christians oerhörda energi.
Jet lag. Vidriga trappor alltså. Jo. Det var länge sedan. Jag ska ta det. Kan du säga dig? Detsamma. Du har inte så bra kondis du tiden. Ja. Nu får vi se vad det här har presterat nu då. Ja. Har du någonting? Det blir ju ingen sån där borgare som vi trodde, nej. Det blir inte det? Nej, det kommer senare. Ja, visst. Nu har jag skrivit det högt. Fast jag vet att du inte gillar det, men... Ja. Men jag får väl svettas. Här är trombonen då. Här va. Är det starkt? Nej, det ska vara så här andningen. Det är svagt. Nej, men det ska vara som det... Du behöver inte... Starkt eller svagt, det spelar ingen större roll. Ja, jag ser. Vill du höra? Ja, hemskt gärna. Hemskt gärna. Okay. Jag får titta lite till bara. Ja, oj, så många. Aha, där är början. Det där är inte början alltså. Nej. Vänta nu. Jaha, vänta nu. Du får lite inkörningsperiod. Ja, just det. Ja. Det ligger. Och sen sakral dans, signaler, pukor. Så det här grejen va? Santa Clara dans, indian, brax. Sen går vi in efter singing water. Då du dyker ner i korallreven. Sen efter det vet jag inte riktigt. Du vill ha din absurda del där. Nej, men du skriver ju som du precis. Får jag det? Snäll det. Alltså, du får skriva precis nej, vad du vill. Du är wrong. Men bara du skriver som jag säger att du ska skriva. Jag började spela när jag var 17 år och sen lyckades vinna en provspelning och fick spela i hockapellet. Och det var väl meningen kanske att jag skulle hamna där, men det gick ju inte, jag klarade inte det. Nej, det jag är alldeles för bråkig för det. Stökig och bråkig. För att sitta i orkester. Och därför har det blivit så att jag har fått det här ödet. Åka runt som en dåre. If there'd been trombone pieces written by Mozart instead of Wagenseil, by Mendelssohn instead of Ferdinand David, by Tchaikovsky instead of Rimsky-Korsakov, the trombone player's world would be very, very different. But those things don't exist. And when Christian said, "I've decided, I'm going to be a soloist," my reaction was first, well, it's impossible. But if you were to be a soloist, you would have to, first of all, have such technique and stamina that you could play for as long as a violinist would have to play. It's a very hard physical job, and it's as much athletic training as musical instinct or musical intelligence. Jävlar, det blir starkt. Det blir häftigt. Det blir det, ja. Det är meningen alltså. Oj. Det där blir hjärnet. Det kan du ge dig fan på. Och det här blir också hjärnet. Det kommer det bli. Eller om ni vill ha. Det ska vara så. Ja. Så det är vad jag får öva på nu. Ja, men nu vet jag hur det är. Ja, precis. Känner mig som en mycket ensam varg. Det gör jag faktiskt. Det är klart att det finns ju massor med människor som har stött mig. Men om de fick råda mig så tror jag nog de var realistiska när de sa att det är nog egentligen omöjligt. Det var en realistisk tanke och
Hade jag varit realist från början så hade jag och vetat vad som väntade mig. Så vet jag 17 om jag hade startat med det hela. Det kallas S, tror jag. Ingen av oss kan läsa noter. Men nu blir det här rätt, eller? Ja. Composer, yeah, I'm here with the composer, and he needs triple woodwind. Triple woodwind? Yes. Is that possible? Yeah, it makes things more awkward. Yes. Because... Maybe it's better you talk to the composer, he's here, and about this with the woodwind. Yeah, things. Yeah, yeah. Okay, take care. Thanks. Bye bye. Hello? Hello? How do you do? I'm fine. Yeah, I'm very glad, and we are very much looking forward to your piece. Oh, that's nice. And I'm sure it has developed already. Christian has told me about your wish to have triple woodwind. Now. Yeah, is it possible? I think it would be very difficult, you know. The situation is not only an artistic one, the situation is a financial one. Yeah. In the first place, you know. Yeah, and... you will have, which is very important, you will have the score that it will be with us the end of June. Is that possible? The end of June, that's very tight. That's very tight. Mm. You know, I will do everything I can to be ready before the middle of July. Yeah. What happens is that you hear the sound, and so it's the quality of tone, and it is the virtuosity that is unlike the virtuosity on that instrument anybody else. And then there's Christian's personality, and they're inseparable from the way he plays. He is as sweet as the sweetest sounds that he produces. And he is as mercurial as the virtuosic elements of his playing. So nothing he can do surprises me. Catalyst for artistic change with the orchestra, so any ensemble that he works with becomes better by virtue of his excellence. I think that the audience will have no idea what's going to happen. Well, first of all, you have to realize that audiences have never seen a soloist come on stage in boots and a leather motorcycle. That already will be a tip-off, that this is not going to be your usual kind of nice, very sedate concerto. And it's funny, it is
It is joyous, it is lighthearted, it is serious, it is significant. And we shouldn't forget the Jan Sandstrom. I mean, it's a spectacular piece. Det var ju så att Christian hade satt hemma hos honom när vi skulle börja med den där och han började berätta om sina resor runt världen och... Och jag tror samma kväll så föddes liksom den där idén om att han får bli en sorts modern Odysseus. Vars häst är av järn den här gången. Och den hunnit ungefär till halva stycket om en av de dagliga telefonsamtal från Christian. Hör du, Sandis, vet du, nu har jag hållit på och kört motorcykel i 10 minuter. Ska jag inte få spela normalt någon gång? Ja, vadå? Jag vet ju inte att... att trombonen av hävd har liksom varit Gud som talar. Ja, men det är ju perfekt. Låt oss göra så att Gud hör av sig efter 2000 år. Då ska du få tala som trombon. De räknar med det. Det är faktiskt det där man... Jo, men det, jag fattar helt argumentationen. Det är helt okej. Okay. Det är också det att... Ja, blir det inte klart så får man hitta någon annan lösning och skjuta på hela grejen i så fall. Nej, nej. Men det är klart. Det är klart att det är viktigt att det blir bra framförande. Av någonting. Ja, av någonting. Det måste finnas något bra att framföra. Jo, visst. Jo, precis. Men... to get watch you're getting a little bit sharp now. Let's tweak it out a little bit. Wild glissando when we come there. Thank you.
det har varit en hård vecka för mig. Och det har varit en hård vecka för mina elever också. Varje morgon 8:30 så kör vi uppvärmningen tillsammans. Den kallas för warm up from hell. Sedan har jag kört jogging med dem också. För det är en annan sak som är viktig naturligtvis. För att man ska orka ett liv som solist. Det går inte annars. Jävligt försenad och nu måste det hela gå med raketfart här om det ska hålla. Det kommer det att göra på något sätt, men både jag och Christian är i en väldigt svår situation nu. Christian reser väldigt mycket och vi hinner inte träffas så regelbundet som vi skulle behöva. Och det där är jävligt smärtsamt alltså, att inte ha kontroll. Jag håller på med trombonkonserten i 4 månader ungefär. Och som det är nu så har vi ungefär 6 minuter klara. Slutet är inte klart och det är obehagligt eftersom det är mycket lättare. Det känns mycket lättare när man har slutet klart. Stycket ska bli ungefär runt en kvart, troligen mer. Nu är det 9 juli och jag måste vara klar den 1 september. Detta är den hemska sanningen. Det har varit väldigt naturligt, va? Att jag med min otroliga sån här nästan fanatiska energi då har gått ut och pressat Anders. Pressat honom och pressat honom och pressat honom till att att han ska skriva, och så har han skrivit och varit jäkligt irriterad och arg på alla sätt. Sen kommer man i en sån här situation. Då är det där det finns deadlines. Då frågar jag mig själv, vad gör jag? Vad ska jag göra? Ska jag gå på som jag gör? Eller ska jag låta honom vara i fred? Det är frågan då. Hello, this is Anders Hillborg. Ah. There is problems to be ready by... When should that be ready? I could deliver everything by the 1st of September. You know, the situation is like this. We have organized a big orchestra because you wanted 3 woodwinds. Yeah. So, I mean, we are in a terrible financial situation now. I know, and I'm sorry about this. Vad sa fadern? Ja, han tycker det är för jävligt om det inte blir av liksom. Ja, det tycker vi aldrig. Ja. Jag undrar bara, för att jag måste också veta, för att för alltså det är så här, jag har 2 veckor nu hemma. Sen har jag 11 dagar som är som de här i Schleswig. Och vad jag kommer hinna med då, det är att köra 1 timme klockan 6 på morgonen, va? I princip. Kan du köra lite lugnare? Hur då lugnare? Vänta, alla bästa kurserna här uppe kör ju inte liksom 1 timme yoga med sina elever till exempel. Nej, men jag kan inte göra det. Jag kan inte det. För jag vill göra en grej så vill jag göra den bra. Det är ju en smärtgräns för mig. Mm. Och den är egentligen 1 juli, alltså egentligen om man ska vara krass alltså.
Det är ju så att liksom från det datum så går det neråt sig liksom i kvalitet. Varje dag som går så sjunker kvaliteten i det mån. Kan du säga mig något datum när jag får det som... Eller går det inte? Eller hur gör vi liksom rent praktiskt? Du menar innan... Nej, jag vet. Första september har jag sagt... Jag har ingen chans att göra ett bra... Vi har helt... Jag har ingen chans att göra ett bra urförande. Alltså. Du är orolig än alla andra, tror jag. Men det är inte så konstigt. För nej, att jag är inne, liksom, det är självklart att du är det. Det ska du vara. Men det är ju... liksom, känns det så. Men är det så jävla viktigt? Och göra ett bra urfan, jag tycker det är viktigt. Ja. Ja, det är jag har inte fixat det. Nej, men det, nej, men det kan man inte heller. Det är så jävla tråkigt att det har blivit så här, tycker jag. Det är trist. Men å andra sidan, man kan inte tvinga fram någonting och man kan inte göra någonting åt en situation som är. Nej, jag vill bara säga så här att ingen är lyckligare än jag om det blir ett stycke som är bra, som blir bra framfört i det mått. Och vi satsar på det, men att mer kan man inte göra. Nej! Well, first of all, I must say it's a big disappointment. I mean, we prepared everything, and we enjoyed all that what was coming towards us. Det sprang. Vi hann inte leva en massa skäl. Så nu går nästa tåg i Helsingfors i mars. Och jag... Christian vill ha partituret exakt 3 månader innan konsert. Det vill säga 4 december. Så nu är det hjärnet fram till 4 december. Det måste bli. Well, to me personally, it meant financial problems. Because... On the demand of Mr. Hillborg, I engaged a very big orchestra, which put us on the risk of bankruptcy. Kort sagt, det blev inte färdigt när det skulle bli färdigt. Frustrerad. Jag höll på att köra vägen. Det var jobbigt. Jag kände den här pressen och så känner man också att det går inte att göra stycket rättvisa. Och så har man då en publik som är förväntansfull och de ska ju få det bästa möjliga. Och man kan inte ljuga för en publik. Man kan inte. Jag håller på att syr min aftonklädsel. Det är en fluga som ska sitta på skjortan till solisten som spelar All the Lonely People. Det handlar alltså om ett mobbingfall. Och det är solisten, då är den som är mobbad och då ska han se lite töntig ut. Då gäller det att hitta rätt klädsel för det. Och den här flugan är väldigt viktig, den håller på att åka av. Jag har spelat den många gånger så det ser. Jag var ju mobbad själv, till exempel, i skolan ett litet tag. Och det är inte så roligt.
Jag kan faktiskt känna sympati med den här solisten. Och kan känna mig likadan också. Han tar ju över sen på slutet och får sin chans. Va? Starke, klare Stimme für die Welt der Posaune. And I am happy to present the 1991 International Trombone Association Award to Christian Lindberg. Christian Lindberg. Just think of the trombonists that he is influencing. And who knows, there may be emerging someone certainly stimulated by Christian himself. Someone coming along who will want to follow in that path. Difficulty with Christian is that his virtuosity is of such a unique order that it's unlikely that you're going to find that many trombonists who are going to even attempt to do what he's done. Dels göra ett uruppförande genom att spela från bladet. Jag tycker man ska se på det likadant som man ser på teater. Att man kan inte göra en teaterföreställning och läsa och ha ha skriptet framför sig. Utan jag vill gärna lära mig det utan till. Och då får man räkna med ett år. Om man sen drar in på helgerna kan man väl säga, då är man i ett halvår. Sen
3 månader, då får man jobba som en, ja, jobba mycket. Och under det, då blir det panik. Anders kom hit med en soundtrack på sista sidan där. Och då var det en ton som hade hakat upp sig på synten. Och den här tonen, med alla glissander och sånt där. Jag trodde att han hade komponerat dem hela slutet, men det var tydligen bara så att den hade hakat upp sig. Och den lät som en ambulans. Så jag tänkte, för det där är ett tecken på att jag egentligen borde lägga mig på sjukhuset och vila upp mig. Fan, vilken sinnessjuk balans. Hornen hörs nästan liksom. Och flöjterna är... Ja, jag vet. Det blir ännu värre här. När jag blev klar med den här konserten, det var ju helt otroligt alltså. Eftersom jag... Det var ju ganska många gånger det såg ut som jag aldrig skulle bli klar med det. I september hade jag skrivit 5 minuter och sen, det var ju sekt hela tiden. Vi kom överens om en deadline. Christian skulle ha allting den 7 december. Då fick han också nästan allting. Jag exploderade alltså sista 4-5 veckorna. Jag gjorde 20 minuter på, ja, 3-4 veckor. Slutligen. Det kan finnas en poäng i det. Man har ackumulerat så mycket material som man av olika skäl inte har fått ur sig. Och plötsligt så exploderar det och kommer ut. Och då kan man få med saker som man inte får med på något annat sätt. Nej, man kan inte klara det. Ja. Men fan vad mycket som satt. Det sitter bättre nu. Oj. Men vad som fan på det. Det är klokt. Ja, nu känns det ju bra. Men när det var färdigt, då var det ju en paniksituation. Va? Då kände man det här att... Det kommer inte gå. Det går inte att få in det här. Men nu känns det ju jättehärligt. Nu är det ett stycke. Och plötsligt så är det nästan som att man glömmer bort allt. Alla de här mörka, hemska situationerna som har varit under det här året. Det är som att de bara flyger bort i en sekund. Va? Och så går man naturligtvis in i nästa projekt på precis likadant. Okay, has to follow the part too fast because you here is where you should reach the string should reach fortissimo. But they reach when we played first time in the first rehearsal, I just said to Anders and to Krista very carefully, don't think too much about the tape of computer. If we play perfectly, it's never the same as the tape. And that is something what we have to realize and we have to remember. What we have done is to change a little bit about dynamics and some orchestration also. Well, even in Beethoven, we have to change some things. And so that wasn't such kind of fault of Anders, but it was very good that he was able to be here during the rehearsals. I think he is happy with these changes, what we have done, and I think it's working very well now. It's wonderful, it's a great piece. Thank you.